Och nu ska vi till Europaparlamentet. Alltså till kökssoffan i norra Dalarna. Nu sitter vi i miljöutskott och då i det här rummet hade vi suttit annars, men det är inte så många där. Den som pratar är Asker, kollega från Danmark, från Venstre. Han sitter också hemma? Han sitter också hemma och det gör de absolut flesta av oss. Och det här har blivit så naturligt så när du frågar vad gör du nu? Så jag sitter i ett möte i Europaparlamentet fast jag får sitta vid mitt köksbord. Så nu är mötet slut där och nu ska jag rösta. Så det här kan de flesta begripa. Och efter det så ska jag sätta en kråka under på då solemnly swear att det är jag som har röstat och ingen annan. Hur de nu ska veta det, men så är det. Och då tar jag en bild på detta. Och så måste jag då skicka det från min jobbmail av lätt insedda skäl. Och när jag har fixat de grejerna så kommer jag få en bekräftelse av dem på att de har mottagit och registrerat rösten. Och då är det helt klart. Så har arbetet i Europaparlamentet löpt på i 7 veckor. Och inte heller här vet man när det är över. Nej, men blir det september så är det väl september. Eller blir, fast det kommer ju en andra våg i många länder. Kanske även här. Ja, ingen vet ju liksom. I Europaparlamentet handlar också det mesta om coronapandemin. Klimatet till exempel, som tidigare var den stora ödesfrågan, är nu satt på vänt. Mycket av miljölagstiftningen som jag ska jobba med, miljö och klimat, kommer ju försinkas nu då. Hur funkar demokratin då? Alltså, stiftar ni de lagar? Och, alltså, funkar det? Alltså, för demokratins skull så kan man få det här att fungera. Men det finns ett antal saker som vi har skjutit på framtiden nu. Men det beror ju inte på att vi sitter på andra platser, utan det beror ju på att vi har en annan kris som måste hanteras först.